Kan presenteras i samarbete med ATG. Vi säger varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Toto-Svenskans Team of the Week. Det är ju så att den tredje omgången är färdigspelad. Kristoffer Svaneman har tagit Marcus Tappers plats och jag och Josip ska tillsammans framföra det som är hela redaktionens omgångens lag. Alltså det finns inget finare än när det brinner till. Måndagkväll, kväll, så här, 65, 70 minuter i de sista matcherna och sen började slängas namn något så in i mm. och Kalle Nilsson, som, som också sitter i den här gruppen, är bara så här. Hör av er om det är något. Jag loggade ut <laughs> bara ifrån de här eh, diskussionerna. Ja, men, <laughs> men än så länge det svåraste Team of the Week. Faktiskt. Och inte i termer av att det var något överflöd av, av bra spelare, utan Nej. snarare tvärtom. Vi hade ju många platser i laget som var up for grabs efter lördag, söndag. Mm. Alltså där var det ju nästan, vi var ju liksom inne och bollade namn som Röjkjær och Abdihakin Ali. Att så här, ja, alltså får vi samma kvalitet på måndagsmatcherna? Då har vi det kämpigt alltså. Då har vi det riktigt jobbigt, men eh, det var väl det var framförallt eh, Bayern och eh, Malmö som räddade ut till slut. Ja, vi fick ju lite, alltså, det var ju verkligen en omgång med två ansikten. Ett helgansikte och ett måndagsansikte, för kvaliteten på matcherna gick ju upp på det grövsta under måndagen. Dessutom så bjöds det ju på fler än ett snyggt mål Exakt. under måndagen. Helgen var det ju någon form av tävling i vem som kan göra fulast mål. Och vem som kan vara sämst. Ja, ah, det, var, det var ganska dåliga matcher mellan dåliga lag ja. under helgen. Dennis Hümmets mål är någonstans ett undantag som bekräftade regeln, men det var, det var tavlor hit och självmål dit och många som liksom skulle aspirera på Jonas dahlqvist trofé här i slutet av säsongen. Så att, lite glädjande ändå att vi fick en bra och rolig måndag där man, man liksom körde slalom. Mellan matcherna som spelades ju. Verkligen. och Det var slalom i uttagningarna också, ska sägas. Ja, det ska det verkligen <här> sägas. Vi, vi kan väl börja i målvaktsämnen såklart. Mm. Vi kommer den här veckan att ställa upp laget i en 4-2-3-1-uppställning. Mm. En av mina favorituppställningar, mm. formationsmässigt. Och i mål fortsätter vi med Halmstad bollklubb. Jajamän. Inte Tim Rönning, för han var ju borta igen. Mm. Han verkar än så länge ha en jävla grej att spela hemma, men inte borta. Fan, vad fint. Ah, alltså det, det finns någonting i det, men Tim Erlandsson är det ju som tar tröjan. Det gör han. Och fullt välförtjänt ju. Med den han, absolut. Och Står ju för många kvalificerade räddningar mot, eh, mot Västerås. Och det Bombardemanget, som var väl i andra halvlek framförallt. när eh, Halmstad knappt lämnar det egna straffområdet. Och Det är nickar, och det är inspel, och det är block och det är straffar som går i ribban. Och Det är bollar som diskuteras fortfarande om, om de var över linjen eller inte. Men Erlandsson överlag över 90 minuter. Och det, jag tror det är en frilägesräddning i första när han kommer ut bra. Eh, straffen, visst han är borta, men det går fortfarande i ribban. Och sen så, han är med. Han är på tårna hela och tiden. Och sen så här, alltså: straffen som Jabir bankar i ribban. Det är klart att det är lite för snällt kanske att skriva den på Erlandssons pluskonto. Men jag vill också påstå att när det blir en straff, då är det en mot en. Det är ett psykologiskt spel som ska vinnas. Psykar liksom, man ut en motståndarskytt så till den grad att han skjuter en tre meter över. Han kanske skjuter en tre meter över för att han känner att fan mot den här målvakten, jag måste skjuta i taket för att jag vet inte riktigt vart han går. Och så. Mm. Så att, det går ju ändå att konstatera att Erlandson vinner head-to-head-matchen. <laughs> Även om han inte per se räddar straffen. Jag, jag hör vad du säger. och är det, du är väl, det har väl att göra med att han gör en bra match fram till det också. Alltså det, det, han har ju satt, det har ju satt sig hos Västerås-spelarna att här är någon som, som har koll på läget. Eh, sen är ju Jabirs tillslag på den straffen. Vi såg ju alltså, vi såg igår Ante Budimir, landsman till mig, som kanske står för år, alltså, årtusendets sämsta straff i den 98 :e minuten för sitt Osasuna. Han fick ju stroke. Ja, det kan man säga. Eh, men Jabirs tillslag. Alltså, det är så orent och så liksom klumpigt. Det känns som att han blundar och, och drar iväg den lite grann. Påminner påminn mig om, kommer AIK Bayern gick upp 2018 i guldmatch där under hösten och låg etta och tvåa. Henok ja. Goitom var straff tidigt och liksom träffar knölen ja. på liggande boll. Det ja. ska liksom inte gå. Nej, precis. Men jag gör ju något liknande här. Det gör han, men i övrigt, jag har sett över 90 minuter, så Tim Allansson, omgångens målvakt. Eh, helt ja, klart. alltså av alla målvakter som håller nollan också. Det är säkert en del blåvita som vill ha in Elis och det är säkert en del Bajare som känner att så här, ah, den där första halvleken Elfsborg var bra, Dovin håller nollan. Men av alla målvakter som håller nollan, som någonstans är lite grann av en grundkriterie för att vara med, så är det Tim Erlandsson som får flest skott emot sig. Exakt. Så att han har fem räddningar och dessutom då den där straffen där han vinner matchen i matchen mot Jabir. Så att fem räddningar, det gjorde även mot målvakt, men han släpper också in fyra bollar. Så det Så de. det, det är svårt att plocka in den slipsen. I ja. övrigt, så, alltså av de som håller nollan, så är det också målvakter som har väl... Eh, Friedrich har ju nollskott skott på sig ja. i sin malmö Malmödebut. Ja. Du kan liksom inte komma in i omgångens lag som målvakt. Om du har räddat noll skott. Han ja, gick ut och tog närvaro helt ja, enkelt. Ja, exakt, det var, mm. det var bara en prick i, i registret. Det brukar ju vara negativt, ja. men här, i det här fallet positivt. Så att, för andra raka veckan, eh, Halmstad bollklubb mellan stolparna. Jag mm. eh, vill bara påminna om att det här är också redaktionens lag. Ja. Folk behöver inte komma i din och min människa. Nej. I svenska så går det, bra. det går bra, men i din och min eh, skiter vi eh, Till höger då, så fortsätter vi med den blå Hallandsklubben. För nu är det dags för Dr Phil. Det är det. Blir man matchvinnare, står för tre målgester i firandet. Förtjänar man det? Det gör man. Vi argumenterade för att han skulle in redan förra veckan. Men då fick det räcka med andra kanten. Då var det Vinicius som fick den platsen. Phil återigen visar att så länge han håller sig skadefri och håller den nivån som vi är vana vid att se honom så kommer han alltid vara aktuell för den här sortens spel och framförallt då när HBK vinner. Det kommer ju komma delar av säsongen och kanske till och med längre segment framåt, framåt sommaren eller till och med under hösten där det går betydligt mycket tyngre för Halmstad än vad det har gjort nu. Men samtidigt, om Erlandsson gjorde en, en monsterinsats så gör ju Phil det lika mycket i termer av att han dels gör mål, men också hur bidragande. Han är defensivt. Han står rätt. Han blockar. Han skär av ytor. Han gör livet jobbigt för Västerås-spelarna trots att de är en miljon, tjänster som, i straffområdet. Så en ytterst välförtjänt plats även den här veckan. Ja, och jag menar, alltså, det går säkert att argumentera för spelare som ja, exempelvis Stryger Larsen igen, men vi vill också, känner jag, att så här, det ska premieras att vara det är så jävla modernt att prata om offensiva ytterbackar, att, så att det ska göras mål och assist och du ska äga din kant. Här ska man ju ha med sig att Phil ställs på jävla hård pröv. Är det någonting i VSK som har blivit hyllat inledningen så har det ju varit Liksom den vänstra sidan, där Åslund utgår ifrån. Åslund som blir utbytt i matchen. Det finns också Max Larsson som ju förlängde, men som ju var på tapeten hos större klubbar. AIK exempelvis var ju där och kikade lite grann i jakt på en svensk vänsterback. Där finns också Matteo Alinvi, som jag har inlett den här säsongen väldigt bra och varit en av de bättre. Så att Det är de tre spelarna som huserar på Filles kant och sett över 90 minuter en kanten kanske inte är tvärstängd, men han får två av tre utbytta. De håller nollan, han gör målet. Ja. Det är ett ganska bra case för att ta sig in i laget. Svårt att argumentera emot faktiskt. Eh, Mittbackarna då. Där är det nästan ännu svårare att eh, argumentera emot. För att, eh, vi kan väl ta båda i ett svep, för att just nu så är det väl allsvenskans två överlägset bästa och mest dominanta försvarare i Marcus Danielsson och Derek Cornelius. Det stämmer. Danielsson som i led av <gård> vissa konton claimas vara topp 15 mittbackar i världen. En liten skarv. Det är såklart en skarv, men lik, lik förbannat. Det är, alltså Djurgården är ett betydligt mycket sämre lag utan Marcus Danielsson i form. Och just att det liksom, Om vi pratar om mittbackar som kan ha bra matcher eller bra omgångar i följd, så är ju Danielsson alltid, alltid, alltid stabil. Det är alltså han sällan... inte, i den här matchen mot Sirius, ja. det är inte ett steg fel. Nej, och han liksom, om man ska, ska verkligen hårdra det så, Salch som har visat upp en otrolig form och som, var en, eller som är fortfarande är en av de mest uppskrivna spelarna, han har ju inte en chans. Nej, så nej. Han har inte en suck. Nej, nej. Mot Marcus Danielsson. Han får i den här liksom matkan. ett läge i matchen, Sallech, och det är ju efter att Mirotenho dragit en jävla liksom, snedpassning. Mm där Salech bjuds på ett läge, men i övrigt så tycker jag att Danielsson har Saleh i sin ficka och då ska gudarna veta att Salech inte är lätt att ha i fickan. Han är inte. ju liksom fyra meter lång och två meter bred och liksom ett, ett skithus som också kan spela fotboll. Ja. Och Det är ju första gången han nollas i den ja. tredje omgången och det är när han ställs mot Danielsson. Det stämmer bra. Eh, sen är det ju Derek Cornelius i termer av att det är annat motstånd och ett mer dominant lag som Malmö FF är så är det lik, likadant där, att där är inte en fot fel. Och det är ju, det är liksom, om man tittar på, på de 90 minuterna som spelas i Borås så är det, det är åtta man uppe. Resten ah ja. av laget är uppe. Det är Pontus Jansson, Stig Larsen och det är Derek Cornelius. Liksom. Okej, okay. stannar ni ovanför mitt plan. Det är jättelugnt. Vi tar hand om det här och minsta lilla hot som skulle kunna komma från värnamo i den här matchen, den plockar ju Derek bort fullständigt. Även om han är tre meter bakom så hinner han fortfarande ikapp och förbi, stänger ner, bryter passningar, hittar ytor. och Det är ju om Danielsson är en stabil, traditionell mittback på det sättet, att även om han har kvalitet med fötterna och kan hitta passningar i små och svåra ytor, så Derek har ju den förmågan gånger två, gånger tre, att han kan driva själv. Han kan följa med upp i anfall om det behövs. Han kan Hitta passningar ut på kant. Han kan hitta dem i mitten och då med sitt grundstabila försvarsspel. Och det är väl, om man jämför med förra året så, så är ju den här grundnivån är mycket högre. Att Derek hade ju någon förmåga att kanske en eller två gånger per match vara lite för het att gå in och försöka stötbryta eller någonting. Men slipat bort det där, hittat samarbete med Pontus Jansson ännu bättre och då gör att det, det är aldrig är riktigt farligt. Nej, jag menar, han är, har är liksom lärt sig serien på ett sätt som också ger honom ett självförtroende att vara, ta steg alltså dominansmässigt. Mm. Att nu har han lärt sig Okej, okay, det är på den här nivån motståndet är, det är på den här nivån jag kan vara. Det känd, förra året, alltså backar vi bandet ett år, så var det en spelare som, som du är inne på, det var, man såg att det fanns toppar. Men man såg också att så här, okay, du är kanske var van vid lite annorlunda typ av fotboll och taktik och intensitet. Och han kom lite. ju lite snett, lite tidsomtätt, som tätt. Kunde stötbryta bort sig. Nu är han ju en mästare på att värdera varje läge. Har ju till och med börjat ta steg offensivt, att våga bryta och också följa med. Även om ponn är väl den som kanske gör det allra mest. Mm. Men sen är det ju ett jävla mål han gör. Alltså det, är, det, är, det är en kraftfull jävla nick. Stångar in. Ja, ah, det, det, pang säger det bara. Ja, och vad är det? Malmö har väl jag tror det är nio mål på åtta, eller åtta på sju. Eh, något sånt på, på hörnor. Mm. De här eh, tre första matcherna. Så att, eller... Sen är det ju ofta när man eh, skickar den mot. Men hej, Cornelius är målet. Derek är där, Isak yeah. Kistelin är där, Botheim är där. Det är alltid någon. Eh, och det här inlägget som, som Oliver Berg eh, hittar honom på bort, det är, det är inget snack. Det är bara smack upp, aha okej, okay, där är bollen och sen in på första stolpen bara. Till vänster i backlinjen var ett av de absolut svåraste platserna att fylla den här omgången. Vi var lite inne på Niklas Hult efter 45 spelade minuter på Tele2. Sen styr han in bollen i eget nät. Elfsborg torskar. 3-0 i baken. Då kan man liksom inte vara med. Det går inte. Från liksom lördag och söndag så var, det, var vi till en början såhär, nej. Sen kollade vi Malmö. Där var Busanello, men han får vara så jävla offensiv. Och Då måste det också rendera poäng för att man ska vara så här. okej, okay, du ska mm. in i laget. Och jag menar, på Hisingen, där fanns ju ingen försvarsspelare som ens var i närheten. Det var alltså, ingen som ville var, försvara. Det var ingen som ville försvara i den matchen, så där var det inte heller någon idé att plocka ut. Och Då landade vi till slut i att Tronsen gör en bra jävla match för Blåvitt. Äntligen! För Äntl han behövde det <laughs> ja. och letar sig därmed in i laget. Det gör han. Det är ju en, en ångestmatch deluxe nere på gullfågen. Två lag i, i ganska stora bekymmer. Och Kalmar FF kanske nu efter den här matchen, i de största av dem alla. Ja, verkligen. Men, ligger ju sist. Ligger sist. men tronsen i, i den matchen. Lugn, liksom förhastar sig inte, stressar inte iväg någonting. Alltså, det kändes som att, om, eller om man bara tittar på tronsen under de, under de 90 minuterna, så är det som att han på något sätt vill hitta in i, du prat, eller vi pratade om att lunken är här mm. i de vanliga avsnitten. Det är lite en liten serielungsmatch för tronsen i och med att han får liksom sakta men säkert komma in skadefri, visat bra på träning, varit kraftigt ifrågasatt. Har, har han det verkligen i sig fortfarande? Var är formen? Vad ska han bidra med? Och det är väl just att, att få den här i en, i en match med de förutsättningarna, få en ganska liksom smooth sailing som han får på den positionen och dessutom förutom det defensiva arbetet, var ett hot offensivt. Ah, han, man... han har ju ett riktigt bra avslut. Han ska nog ha en assist i den här matchen också ifall det inte hade varit för att lagkamrater sumpade. Sen tycker jag också att man ska värdera. Att, så här, vad pratade vi om inför den här matchen? Eh, alltså Vilka potentiella hot fanns i de båda lagen? Och Där går det att argumentera för att Kalmars spetsigaste hot heter Tränskov. Tränskov ställdes på samma kant som Trondsen. Och där neutraliserar ju Tronsen, Trenskow över 90 minuter. Mm. Kalmar knappt en målchans, förutom det där absolut sista ifrån Dino. Tittar man på vart Kalmar stundtals kommer igenom så var det ju inte på Tronsens kant, för mm. där var det stängt. Så att jag menar, hållen nolla, släpper inte till en målchans, bidrar dessutom offensivt, ska nog ha en poäng. Ah, det finns ett case som jag tycker är liksom tillräckligt i en omgång där konkurrensen var relativt svag på positionen. Precis, men också att det är, om vi, eller som vi pratade om innan, ett, ett glädjebesked för Blåvitt i, ja, i största allmänhet. Att det behövs. att Det, liksom att det har varit en, en fråga kring defensiven och, och hur mycket den håller. Och, vem som ska spela var, framförallt centralt, men eh, Trondsen visar att det finns, det finns mer kvar i gubben. Eh, och Det gör det på ett sätt som, som gör att han, leder in i, eller att han kommer in i, i veckans lag. Blåvitt behövde segern. Trondsen behövde insatsen. Insatsen gav en plats i, i Team of the Week. Helt klart. Eh, det var backlinjen det. Vi går vidare till det centrala, lite mer sittande mittfältet då. Mm. Och där har vi två gubbar. Den ena från Malmö, den andra från Blåvitt. Mm. I Malmö letar sig Sergio Pena in. Såklart. Dominant i den här matchen. Fullständigt. Källor. Det var väl statistik igår. Jag läste, jag tror det var Gazetten som skrev. Av 109 passningar så når 105 rätt adress från Penja. Det, alltså, det är rätt sjukt att en spelare sitter på över 100 passningar. Ja. Det är, han missar alltså fyra och av långpassningar så sitter 9 av tio. Det, det är rätt bra. Ja, det, och jag kom, bra. Eller det var ju debatt kring när, jag, när vi pratade om vem är stjärnan i de här specialavsnitten och Penja, när han vill på den här nivån så, så är han fullständigt överlägsen. Ja, alltså, har han vaknat på rätt sida och är sugen på att spela fotboll, ja. då är han bäst i serien på sin position ja. rätt överlägset. Överlägsen och den högsta höjden han har och den kvaliteten som finns i, i framförallt då, att hitta att få svåra saker och se ganska enkla ut finns det ingen som matchar honom. Nej. Och i den här, i här liksom, in i mitt fält kommer ju... De hinner aldrig fram till honom. För att han är redan, liksom, när, när de går upp i press, och i bollen redan borta och då sitter den med kvalitet. Ja, det, är väl en, det, är, det är väl den monster, monsterpassningen. Han liksom vristar iväg en passning in i straffområdet. off och liksom nicka bakåt. Och, Helin får, får ett jätte, jätteläge, men beslutsfattandet sitter inte där i den situationen. Men i övrigt, han, han gör precis vad han vill i den här matchen. Han kontrollerar det mittfältet fullständigt. Han gör det med, med Oliver Berg i, i första halvlek. Han gör det med Otto Rosengren och Kenan Buzoladzic i, i andra när de får byta av och visar att fan... Det är, rätt, det är rätt roligt för Sergio Peña att spela fotboll nu och då ska man veta också hur det såg ut för inte allt för ja, länge sedan. Och dessutom så tycker jag att en imponerande grej är det du nämner i att så här, vi har ju ofta sett inne mitt fält, alltså starka inne mitt fält har ju ofta varit när det är så här, det är de ordinarie gubbarna på plats. Vi har ju, alltså Jag kan bara ta ur ett AIK perspektiv så är det ju en stor diskussion just nu att vem ska spela bredvid Anton Saletros för att göra Anton Saletros så bra som möjligt? För Penja är ju känslan, och det har vi ju i historiken, att det kvittar lite vem du sätter bredvid honom. Han är såhär, ah, okej, okay, ja, nu är det Otto. Okej, okay, mm. då får jag ställa om mitt spel så att Otto blir bra. Jag gör andra bättre. Och liksom, om det är... Oliver Berg, ah, då, då spelar Penja på ett annorlunda sätt för att han vet att okay, mm. Oliver Berg vill ha bollen i den ytan och, och på det sättet. Då löser jag det. Mm. Otto vill ha den lite mer så, då löser jag det. Och, är, det är det Nanasi eh. centralt eller på kanten? Ja, är det Lasse Berg-Jonsen bakom mig? Det spelar ingen det roll. Det spelar ingen roll, utan jag kommer, jag kommer ändå vara dominant på, på mitt sätt. Så mm. att han, är, han är given och jag tycker också att spelaren bredvid ska ha en jävla shout-out, för att jag tycker att han är bäst på plan i matchen mellan Kalmar och Blåvitt och det är pynt som verkligen visade att, alltså lite, lite tystade munnar när folk garvade lite grann åt att Blåvitt lånar in en gubbe som knappt fått spela i sin klubb i Danmark. Och man tänkte lite såhär, vad fan är det här för jävla paniklösning de pysslar med? Men här blir man ju extremt förvånad om inte Blåvitt köper loss honom i sommar. Vad det nu skulle kosta. Det finns en risk att det blir ganska dyrt. Ja, det, man fin det finns det ju eventuellt, men det, alltså, det, det, det får man ju bara lösa. För att han är ju jättebra. Vital. Ja. Alltså Direkt avgörande. För, alltså, Blåvitt har ju saknat under ganska lång tid ett, ett defensivt ankare på det sättet, men som... som... Ja, men bolltrygg. Ja. Som, här, när motståndarna sätter press, så har det ju inte varit, då har man ju behövt spela över sitt eget mittfält. För att ja. det har all respekt till... Seban Eriksson och Kalen och... Gurra liksom, Svensson han i och hans... Gurra Svensson och och, och, vad heter han? Tordarsson och de här gubbarna. Men det är ju hårt arbetande liksom box-till-box-maskiner eller sittande bollvinnare. Mm. Men det är också spelar som felvända med bollen vid fötterna på egen planhalva när motståndarna sätter press. Får lite panik. Mm. Här har ju Blåvitt äntligen fått in en gubbe som är så här Vet ni vad, backlinjen. Jag kommer ner. Ge mig bollen så hjälper jag er. Och vi kan... Han är ju anledningen till att Blåvitt dominerar matchen. Mm, och det, När jag säger defensivt ankare så menar jag inte liksom att det är en sittande mittfältare i positionens bemärkelse, att han städar. Nej, Utan nej. Det här är defensivt ankare som bidrar med stabilitet. Ja. Att de, folk runt omkring, precis som med Penja, att de kan slappna av för att de vet att här är någon som vet vad den håller på med. Och I, i Kalmar-matchen är det också så här, Han neutraliserar ganska enkelt Kalmars in mittfält och får ju Hallberg och Hamna efter och feltajma tacklingar och, och allt möjligt, så att han hittar ju, hittar ju väldigt rätt in i den rollen där. Och Sen är det då i liksom Blåvitts kollektiva spel som har varit ganska svajigt, eh, får man ändå säga. De, de låg ju där de låg och ligger där de ligger av en anledning. Men att en pynt på humör kan lösa upp väldigt många knutar för Blåvitt utan att de egentligen tänker på det. Att Det, bl det blir ett mer flytande, naturligt spel. Att som får koncentrera sig på sitt, att backlinjen får göra sin grej, så kan han styra och ställa lite där, hitta ut på kant eller hitta i mitten. Så absolut, eh, om eh, Sergio Peña var välförtjänt så är ju pint eh, inte långt ifrån. Nej, alltså, jag tycker att de två är, är klockrena mm. eh, val i den här veckans team of the week. Sen blev det ju det hände grejer i slutet av måndagsmatcherna. som gjorde, Det var ju här du var inne på att det smattrade i gruppen. för ja. mycket, Ska in och vilka ska ut? Och Thomas Santos var där och nämndes, men lyckas till slut inte ta en plats i, i veckans lag. Och Detta på grund av att en del andra offensiva spelare, de här trekvartsspelarna, gör det ju bättre rent poängmässigt. För att ska du in här, alltså det krävs att det levereras också. Och Börjar vi från höger så har vi satt dit Julius Lindberg. Mm. Eh, han gör ju 1 plus 1 i matchen mot BP. Vi var också inne på Lajoni. För att Lajoni går kanske och hävdar liksom, snyggare poäng i matchen. Men Julius Lindberg är den som avgör. Yep. Det väger faktiskt in att så här, det är han som ser till att det blir 4-3 i, i matchen. Och det är också lite, det ska man ha med sig, så kan det ju funka i Team Dovik. Vi kan jobba lite retroaktivt också. Mm. Alltså Smäller man in den påsen man gör på Tele2, liksom, vi har det i bakhuvudet Målfirandet, liksom. bonus. en Målfirande liten bonus. Och jag menar, ett plus ett är ett plus ett. Mm. Det är bättre än noll plus ett, som Thomas Santos gjorde. Mm. Det förstår ju alla matematiker ute. Det är många. Så att, ja, det, <laughs> de finns ju. Så att, ja. Julius Lindberg letar sig ju, eller så här, gnuggar sig in i det här eh, laget tack vare sin ett plus ett mot BP. Mm, och Häcken behöver ju också få igång Lindberg. Nu kommer ju Inoussa visserligen in. De har ju liksom fasat in honom och han kommer in. Han gör mål direkt och, och se bra ut, men, men just Lindberg att han, över, över, liksom, att han börjar från start och Häcken som svajar ganska mycket defensivt. Att eh, Lindberg får den rollen, det förtroendet och framförallt att han gör, eller står för den produktionen han gör kommer ju också vara eh, viktigt för Häcken framöver också. att Även om det inte klaffar 100 procent defensivt så vet man att han, han behöver ett läge, kanske ett halvt, om allting står rätt och så sitter den där plötsligt. Ja, och det är ju ett distinkt segermål han drar till med. Alltså, Det är ju klassiskt i yeah. det, avslutet. Så att det, det Och med en assist på det så tycker jag att så här, det är svårt att argumentera emot. Nu vet jag att Lajoni också gör ett plus ett. men då väger ju det matchavgörande målet tyngre än liksom mål nummer fyra i matchen av sju mm. totalt. Så att Julius letar sig in och lika självklart blir ju till slut också Nahir Besara, som har yeah. den centrala positionen på se offensiva mittfältet. Ja. För att så pass avgörande. Bayern vinner ju inte den här matchen utan Nahir Besara. Nej, som alltid. Ja, alltså, verkligen som alltid. Ja. Eh, återigen, både mål och assist från eh, Nahid som ju är eh, men, så fundamental en spelare kan vara för ett lag i allsvenskan. Nästan, va? Absolut. Eh, och eh, Vi pratar om andra spelare, att de är vitala. Eh, jag, jag har svårt att se, eller svårt att föreställa mig, framförallt hur Hammarby skulle se ut utan Nahir Besara på planen. Det är Så pass viktig är han. Ja, och jag och, jag menar, Bayern är ju dåliga i första betrövliga. Det är Bedrövliga. De är utbuade. För mig är det ett under att Elfsborg inte lyckas kapitalisera på det eh, under första 45. Eh, att de ytorna som finns och de som bjuds, att man inte förvaltar dem bättre. Och Är det något lag som ska göra det så är det ju traditionellt sett Elfsborg och det, det lyckas de inte alls med. Eh, och eh, Nahir med, med just den här förmågan som vi har pratat om innan, att det kan se ganska anonymt ut rätt länge. Det kan vara sekvenser där han är helt, helt ur spel eller inte lika delaktig som vi är vana vid att se honom från tidigare säsonger. Och Sen så tittar man efter 90 ja, då står det ju 1 plus 1. Ja, alltså det det, hur, hur, han kan ju inte lämna en plan utan att göra poäng. Det går inte. Det är omöjligt. Och Det leder ju oss över till, till nästa spelare, va? Ja, för där, där, det är, alltså, vi borde bara ha en plats nu i laget som är vigd åt. Alltså, vi får ju ta ut en tia till nästa vecka och fortsätta göra så tills den här jäveln är såld. Ja. För Sebastian Nanasi är ju... Det, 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 det är trött konstaterande, men han är ju för bra. Mm, det, är det är tyvärr för bra. Det är han och det är tredje veckan i rad han är med i laget. Ja, och Det, det är det jag menar. Att så här, skriv dit han till omgång elva, eller vad fan det är. Ja, och sen, <laughs> sen öppnar fönstret han. och sen går han. Och då kan vi börja tävla på lika villkor här. För att han är ju... Han, alltså den formen han visar upp just nu. Löjlig. Det är, om vi hade kommentar överflöd i förra veckan så är det väl nu bara att liksom lägga sig platt. För, för Danasi och hans prestationer. Det är, han, han gör precis vad han känner för. Hela ja, tiden. och lite när han känner för det. Ja. Yeah. Jag menar, i den här matchen så det skulle ju... Nu sluta ju han också på 1 plus 1, men det hade ju kunnat bli bra mycket mer än så. Mm. Har ju ett bortdömt mål, tveksam offside. Yeah. Har ju ett par bra lägen när han hittar andra spel också, men också att han efter en ganska anonym, eller rätt sval, första halvlek. Mm. Eh, och Där leder ju ändå Malmö med, med 2-0. Kommer in och, och gör det han gör i andra halvlek och, och hittar rätt. Det är antingen om det är Taha, eller om det är Boateng eller om det är Thelin, eller vem det nu än är. Han hittar ju rätt hela tiden. Eh, så ja, det, är väl, det är väl så nära vi kan komma en fast plats i det här laget, sett till ja, uttagningen. Alltså, herregud. Det är första det är... namnet som kritas ner varje gång. Ja, alltså det är det ju. Mm. Och jag menar, det var ju, han var ju inte där, när Lajoni och Julius hade gjort ett plus 1, men då är det också 20 minuter kvar av matchen. Mm. Och så när 90 spelade så ja, då står ju Nanasi också på ett plus 1 ja. och är helt överlägsen. Så att, ja. det, det, den går liksom inte att snacka bort, hur man än gör. Eh, så att han är med och sen hittar vi, också, sen hittar vi en debutant i Team of the Week, va? Mm. Längst fram. I vi. form av Erik Botheim. Yes. Det var dags. Det var, dags. det var dags och eh, han, han levererar ju. Det får man ju säga. Ja, han gör väl ett mål och två assist till och med, va? Korrekt. Eh, så att, jag menar, tre poäng i en match. Gör ingen mer, då, då, alltså, då, då, då ska man ju in. Ja, går, alltså, tre poäng är tre poäng. Första passningen direkt efter 6-7 minuter till Isak Kistelin. Bam! Avslut på ett mellan benen på, på målvakten. Eh, hittar ju också Nanasi. Alltså, vi pratar om det i studion efteråt och jag tycker det var väl Alltså, jag förstår poängen och sen så är det ju samtidigt. Det, det ligger ganska mycket i det, att ett lag i självförtroende i fullständig balans. Hade Malmö varit mer stressade och det hade gått sämre så hade det nog Botheim tagit det avslutet själv, trots att det är fyra man runt honom. Istället är det en enkel passning till Inanasi. punk Mål igen. Ja, jag menar, det var, jag tycker att det var kul för att vi hade ju med Isak Kisetelin i uh, vårt uh, program här i förra veckan och jag frågade honom om, uh, alltså, Dels lite raljant och lite på skoj och lite skämtsamt, men också med liksom allvar i frågan att så här, det måste vara skönt för dig att få in Botheim som kan stå för väldigt... För Det är ju tydligt nu att Botheim är ju löparen. Mm. Isak ska vara mer i boxen. 1-0-målet tycker jag är så jävla symboliskt för det. För att den löpningen Botheim tar, den hade ju Isak behövt ta ifall han var ensam mm. och då finns det ingen att sätta in den i boxen på. Det där målet symboliserar ju exakt vad jag menade med frågan. Att Där går Botheim i djupet och Isak kan fokusera på att positionera sig inne i boxen. Mm. Och Så är det två passningar och så är bollen i nät. Från en ganska, till synes inledningsvis ganska ofarlig yta, mm. så säger det bara pang. Och Där har ju Malmö, tack vare Botheims frenesi, och löpvilja och intensitet, har de ju fått ett så jävla mycket tydligare hot. Det har ju varit lite signum här under inledningen av serien, Framförallt matchen mot Peking. Att så här Malmö, vänta nu, de kontrar också. Mm. Och det gör de ju tack vare att det inte bara är Isak där framme som går och springer, mm. utan han har ju en till jävel med sig. Och han gör ju extremt mycket nytta, Botheim. kan man, och det har ju vi, du och jag diskuterat, och vi har diskuterat i programmen, att så här... Han ser lite stolpig ut stundtals och han är inte riktigt med när Malmö med Penja och Nanasi och Taha och även Isak är ju mycket bättre i det tekniska, relationism och tikitaka taka fotboll och sådär. Det här kan ju Botheim ibland se alltså i bollmottagning och sådär. Han kan se lite stolpig Stubbig, ut. Ja. Men nu mot Värnamo, då mot Peking, så tycker jag att okej, okay, nu börjar man se vad det är han ska göra här. Nu ser man varför det kostade som det gjorde och varför man hämtade den, ja, här, varför var, den här gubben exakt. hamnar i Serie och han, A. Och han har ju egenskaper som övriga gubbar, tycker jag, kanske saknar lite grann. Alltså Isak har den egenskapen, men man vill inte att Isak ska vara på högerkanten, på vänsterkanten och springa och flänga och hålla på. Man vill ha Isak mm. nära mål. Och Nanasi, och Taha och de här de är inte heller gubbarna som tar löpningar för att öppna upp åt andra och ta nyttiga löp och sådär. Det gör ju Botheim, mm. så att de får ju verkligen ett till vapen. Och Kan han dessutom leverera poäng i den här takten, mm. nu säger jag inte att han ska ha tre poäng per match, det är kanske lite väl hög ribba, mm. men när han väl gör det, alltså när motståndarna ger honom de ytorna, då visar han ju också att så här, ah, jag gör mål, jag gör assist, mm. och sen Hans mål där i slutet är hörna, bortre stolpen, tom yta, pang upp i det här taket. Är äh, det är en bra ja. volley? Det är en bra volley. Och Det är också så här, eller när du pratar om vad Botheim har bidragit med som Malmö har saknat. Han gör ju också, och det är väldigt tydligt, att han har ju gjort Isak väldigt mycket bättre samtidigt. Alltså, Exakt. Dels, dels är det ju Isaks förtjänst själv att han har liksom så här, okej, okay, nu måste jag kapitalisera på alla positiva fördelar av den här konkurrenssituationen som uppstår, men det är fortfarande att även om vi, du pratar om att man vill inte se Isak gå på kant eller dra i löpningar. Han kan göra det också om synken med Botheim sitter. Att de varierar, att om det kommer ut en boll på kant, Isak är närmst, då tar han den, Botheim går in i mitten och så får vi se vad vi kan hitta på därifrån. Så att de kompletterar i varandra något oerhört och har gjort det väldigt, väldigt snabbt. Jag trodde att det skulle ta lite längre tid, alternativt att man skulle välja den ena före den andra. Men eh, så, så, är det, så som det har sett ut hittills och så pass eh, stabila de är i den synken så, så är det ju ofrånkomligt att det här kommer bli väldigt, väldigt jobbigt för väldigt många lag att ställa sig emot. Där har ni det, hörni. Veckans eh, team of the week. Från eh, totosvenskan Erlandsson i mål. Phil till höger. Danielsson, Cornelius, mittlås. Trondsen, vänsterback. Pynt och Penja på sittande mittfält. Julius Lindberg, Nahir Besara, Sebastian Nanasi på en offensiv trekvart och Erik Botheim allra längst fram. Inget dåligt lag ändå. Nej, jag ska inte, ska inte klaga. Många Malmö också, det glädjer mig. Ja, alltså vinner med 4-0. Hade kunnat vara 6. hade kanske kunnat vara sju. Det bästa laget i omgången. Det är väl svårt att säga något annat än att det är mm. välförtjänt. Det får man ändå säga. Eh, hör ni in på våra sociala medier och eh, kommentera ifall ni tycker att vi har fel. Det gissar jag att ni tycker på ett par positioner, för det brukar vara åsikter. Oh. Eh, det är ju ett par lag som än så länge lyser med sin frånvaro i eh, Team of the Week. Får du se ifall de letar sig in i nästa omgång. Det här får vi är första se. Lunkälvan. Exakt, lunkelvan, men ändå jävligt stark elva. Det vart till ut en jävligt stark elva, äh, men jag var nervös inför måndagen att vi inte ens skulle få ihop ett lag. Nej, och det vi får väl se nu hur detta tas emot bland alla svartgula riddare i Solna. Det kan ju bli... Det är väl helt ojkofritt, va? Helt aik för <laughs> eh, tredje veckan i rad. har ju också att göra med att, så här, ja, vem, vem... Vem ska in? Vem, alltså, det räcker inte med att bara göra ett mål. Du Nej. behöver också vara bra. Alltså, mm. Över 90 minuter. Det räcker inte med en bra halvlek. Utan det, det, jag vet inte. Alltså, AIKs bästa spelare i den här matchen mot Mjällby, som slutar 1, 1 är Abdi Akinali. Mm. Var han bättre än Peña i den Nej. här omgången? Nej. Nej. Var han bättre än Pynt? Nej. Nej. Då, är det, Och då, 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 då är det tufft. Då, då är det case, så att säga, <laughs> closed. <laughs> ja. det, det finns liksom ingenting... Och Jag menar, Janis oh, Pittas. Mm. Fint mål, men sen var det ju osynligt i 90. Får man säga. Och då och så... är det svårt när Botheim ju är ett plus 2 e ja. <laughs> Svagt case alltså. Det går inte att skohorna in heller. Vi får se. Jag hoppas och tror att detta var sista veckan med Halmstad-representation. För nu är det fan nog. Men du vet vad som vankas i omgång fyra? Nej. Derby oh. Solna. Åh, oh, just. Oh, just det. Hur kunde jag glömma det? Då vet vi att det kanske börjar bli läge. För de svartgula att leta sig in i Team of the Week. Ja. kanske blir elva stycken. Han ja, lånar laget. Elva, <laughs> elva gubbar. Bara in med hela jävla Henningbergs elva. Rätt in i Team of the Week. Ser du fram emot det? Ramud! Stolt! Okay. Ja. Malmö möter Västerås hemma. Jag har en liten, <laughs> liten känsla av att det eventuellt kommer att vara ljusblå representation i nästa veckas team då gick också. Par, pa, eh, Sebastian i parentes fyra, slut parentes. Ah, ja, alltså, <laughs> Skriv in den direkt bara, vi, det, vi, vi, så, vi har den Och sen tio svartgula. Ja, så får det bli. Ja, så får det bli. Eh, Hörrni, vi hörs imorgon igen. Då är det onsdag och eh, vanligt avsnitt. Tills dess så kan ni roa er med att fäktas i våra sociala medier gällande eh, veckans lag. Då. Eh, tack för att ni lyssnar. Hej! Hej! ska presenteras i samarbete med ATG.